Jag måste ju bara gå på turné. Ja. Kan ni köra upp oss till taget? Ja, så det går ut. Ja. Det här tycker jag var varje spänn, måste jag lämna. Nej, det funkar skitbra. Han är absolut bra. Han är bra. Ta den. Det här blir bra. Här fick jag av Johan Lisberg. Ska vi linda dina händer? Kan vi göra? Hur långt? Nej, fan, softa lite. Det ligger alltså det är inte bara skönt. Ingen gör det efter min. Jo, men jag tänker att det är så skönt att om du har gjort det, slipper man ta tid om man vill köra. Jag tycker att det är lite men det är så bra. Det är good. Very good. Bra. Jag vet inte att de inte kan ha förberett sig på det. Men du har liksom inte fått bättre förberedelse. Represented Tullinge Muay Thai from Stockholm, Johanna Hermansen! Round one. Hey!
Kanonja! Jättefint! Hej! Bra Johanna! Bra Johanna! Sparka på benen! Hey!